En kille här. Vi pratade ju förra veckan här om det här programmet Övernaturligt som går i Sveriges Radio P1. Mm. Det har ju gått 2 säsonger utav det här nu, och en av killarna finns ju på som gör det här. De är ju 2 stycken. 2 unga killar, eller unga, de var inte så unga för jag förstod sen, men de heter Erik Hedtjärn och Martin Wiklin. Och Martin Wiklin fick jag faktiskt, jag frågade honom idag på Twitter, att hörru, du skulle du ha någonting emot om vi samtalade lite grann, om jag får ringa upp dig under tiden vi spelar in Radio Howdy ikväll och pratade lite grann här om Övernaturligt. Så jag tänkte att, vad tror du, ska vi ta och ringa upp honom nu på en gång och kolla hur det ligger till här? Ja, han lovar att vara hemma, vi testar och ser vad som händer. Ja, Martin. Ja, men hej Martin. Det här var John Howdy på Radio Howdy, och vi har också med oss Anders Hesselbom på den här kanalen här. Tjena, hej. Hej du. Hörru du, vi är lite imponerade faktiskt över ditt och din kollega Eriks övernatur. Vi pratade om det i förra programmet utav Radio Howdy också, och ja, vi har även pratat om det i Skeptikerpodden när både jag och Anders var med där. Kan du bara berätta lite grann om dig och Erik och så här, hur ni kom på den här grejen och bakgrund och sånt här? Ja, vi fick ju den här idén för 2 år sedan. Det var flera saker som hände där just då som fick oss att tänka på det. Dels så var det en forskare i Lund, en brittisk forskare, Annette Hill, som skrev om hur det paranormala liksom hade blivit det nya normala. Rört sig allt mer in i mitten av liksom både populärkulturen men även journalistiken. Och det räcker ju med att slå på tvn så ser man det. Det är, liksom det är okända, och det är massa såna här olika, alltså både i populärkulturen och i vanlig journalistik. Mm. Och vi tänkte att det vore väldigt kul att liksom gå in i det här övernaturliga och både med liksom en kritisk blick men också försöka på riktigt förstå liksom hur de tänker. Så det var väl liksom själva idén, och P1 tyckte att det var en bra idé, så fick vi göra säsong 1, och sen har vi fått göra den här säsongen, och vi hoppas ju kunna, det vore kul att göra en till tycker jag. För du är skeptiker, Martin. Ja, jag har aldrig riktigt klassat mig med sådana begrepp egentligen, men det skulle jag nog säga att jag är. Mm, Erik då? Erik Hedtjärn då, som är din... Han är nog ännu mer skeptiker än vad jag är. Han är liksom så här uttalad ateist. Jag har aldrig liksom så här satt ner foten och liksom tvärsäkert velat säga varken eller. Liksom. Men jag förhåller mig hyfsat skeptiskt till allt. Jag har blivit ännu mer egentligen... Jag är ju egentligen från början... Det här är ju ett litet sidoprojekt som vi gör övernaturligt. Mm. Jag är ju annars programledare för ett program som heter Medierna i P1. Alltså inte sådana medier. Nej, riktiga medier. Nej, men, och där har det ju varit en hel del som har haft att göra med såna här antivaccinations... Ja, just det. ...saker som vi har uppmärksammat. Och, då, och det kan jag tycka är mer på riktigt ett samhällsproblem. Liksom. Mm. Det har inte vi uppmärksammat så mycket nu i Övernaturligt, men det kanske vi kommer att göra framöver om vi får göra fler program. Ja, men det var petat lite grann på det där faktiskt. Övernaturliga naturen som var sista i avsnittet i serien här på andra säsongen, va? Eller hur? Ja, du tänker på antroposofernas jordbruksdelen i antroposofin, biodynamiken. Precis, exakt. I den sista programmen här har ni lite grann gått tillbaka och blivit lite slätstrukna och trevliga på något sätt. Ja, vad var det där med 666? Att du spelade in fil 666? Ja, vad var Erik som gjorde det, va? Erik var det. Ja, det var inte jag, det var Erik då som var där på kyrkogården. Men det är ju en rolig historia. Eller liksom han, alltså den filen han spelade in när han för första gången i sitt liv träffar en djävulsdyrkare som har slutit förbund med djävulen. Han träffar honom, Pontus Näslund heter den här killen då. Mm. När Erik träffar honom så är det midnatt på en kyrkogård i Uppland. Och den fil han har spelat in precis är nummer 666. Fast det är ju decimalt då. Jag har för mig att hebreiska, då är väl talsystemet hexadecimalt. Ja. Vad betyder det då? Det betyder att det är en annan nummerbas. Så det betyder att det 666 numret är egentligen ett annat nummer. Så att säga. Ja. Jag tror mer att... jag var inte där då. Men att det är lite ett väldigt roligt sammanträffande. Att det blev just det numret på just den filen. Det var inte så att ni kastade ut ert kritiska tänkande genom fönstret? Nej, jag tror att Erik gjorde det för någon minut så där. Så blev man lite skakig. Har du någon gång fått det här slängt på dig att du inte har ett tillräckligt öppet sinne? Jag har nog inte det, för jag har verkligen
alltså, erfarenheten vi gör med övernaturligt är lite sorgligt på ett sätt. Det är ju att man har ett ganska öppet sinne. Ofta säger ju människor som tror på det övernaturliga så här att, ja men vänta, om du följ med till den här personen och bara testa det här, så kommer du att se. Du kommer att förstå liksom att det här är övernaturligt. Mm. Det här är liksom magiskt. Du kommer liksom att bli övertygad när du väl får vara med om det. Och så, om man då väljer att, okej, jag följer med. Vi har gjort det här, som du sa, vi har gjort psykometri, vi har gjort massa, öppnat våra DNA-strängar och alla möjliga olika liksom. Och det som är lite tråkigt tycker jag ofta när man går därifrån är att man är mindre benägen att tro än vad man var innan. Ofta så är det ju så att man bör ju vara lite fokuserad på att tro om det ska funka, därför att det är inte helt konsistenta grejer som de här paranormalisterna tror på. Så ett öppet sinne är definitivt inte alltid en fördel om det är så att man ska bli övertygad. Nej, precis. Jag tror att du, alltså man måste någonstans tro för att bli övertygad. Du måste redan var övertygad för att kunna se alla de här tecknarna som människor ser. För att varje gång vi har kommit hem efter en sån här behandling eller provat på, så har vi varit liksom, att det känns bara mer skeptiskt ju mer man provar. Är det lättare att pitcha ett program där man belyser det övernaturliga, som till exempel programmen om hemsökta hus och det här som går på tv? Jag vet faktiskt inte. Har du testat att pitcha ett övernaturligt program någon gång? Men jag skulle aldrig göra ett sånt program. Åh, oh, tack. Varför ska jag göra det? För oss är det så här att om jag går och ska snacka med någon och säger att hörru du, nu ska jag... du är skeptiker, du får absolut inte... har inte ni fått en liten, så här, liten halvstämpel ändå på att ni är lite halvskeptiska och så? Då är det mycket svårare att få kontakt med dem på det sättet då, eller? Jo, det är det nog. Det märktes lite den här säsongen att det var lite svårare än första. Jag tänker så här, om man tar första programmet nu som var om Siljans måsar i Dalarna. De tror alltså att en meteorit slog ner i Dalarna och att Siljan är liksom, det är den heligaste platsen som finns på hela jorden. Det är det är den heligaste platsen i världen och därifrån allt liv kommit. De säger de då. Mm. Och den slog ju ner för några 100 miljoner år sedan, den här meteoriten. Och jorden, så livet på jorden uppstod ju för flera miljarder år sedan. Jag tänker så här som journalist, man får ju ta till de hårdaste liksom, metoderna mot dem som har makt. Och just de här var inte någon stora makthavare. Det var ju liksom inte Ulf Ekman eller... Nej, precis. Någon som påverkade andra människor eller deras föreställningsvärld blev ett problem. De var inte... då räcker det nästan, tycker jag, att fråga. Man behöver inte liksom ta på sig skjutjärnsvästen. Nej, utan de får prata själva, så får folk också, och det är ju väldigt nyttigt också att folk får själva avgöra vad de tycker om det här. Det tycker jag är extremt viktigt. Ja, sund inställning. Mycket. Ibland blir det jätteproblematiskt om man gör så. Till exempel på den här artikeln i Svenska Dagbladet för några månader sedan, där man liksom tog en person från den här vaken.se, man pratade om vaccinationer, och så jämställde man på något sätt, det blev så här ord mot ord mellan en person från vaken.se som är en sån här konspirationssajt där, som rymmer allt från att det är USA som attackerade sig själva där efter september, till att det är rymdödlor som styr universum och så. Alltså, en sån person ställde man mot en forskare från ett universitet för att prata om vaccinationer. Då är det inte okej, kan jag tycka. Nej, precis. Framtiden då? Blir det mer övernaturligt eller har du andra saker på gång? Ja, framtiden är väl så att jag är ju programledare för medierna i P1, radioprogram, som granskar andra medier i medielandskapet. Och det är väl liksom huvudgrejen som jag kommer att göra. Sen hoppas jag, det vore jättekul att fortsätta göra övernaturligt nästa sommar igen, säsong 3. Det finns ju mycket kvar att liksom rota runt i, tycker jag. Du måste åka på sån här mässa, du vet, de här stora alternativmässorna som finns i Solna. Ja, jag var på en inför den här. Ja, du var det? Jag var på den här Harmony Expo i Solna. Yes, bingo! Jag kan inte sätta min fot där. Inför den här säsongen, det var väldigt kul faktiskt. Ja, oxblodsmassage och såna grejer. Man bara, oj, okej. Okay. Det var fantastiskt kul. Det speciella på de här mässorna, att det är inte så att folk säger, tro på det här, annars så kommer du att brinna i helvetet. Liksom. Nej, du var fel. Och folk börjar slå sina böcker i huvudet på varandra. Utan alla är väldigt så här, toleranta mot varandra. Jaha, du köper drömfångare. Ja. Spännande. Jag håller ju på med sån här DNA-healing. Okej, okay. Ja.
Var och en tar sin väg, så ses vi när vi är framme, ungefär så här. Ungefär den stämningen. Det är lite grann det vi brukar säga, det här, det är ljus och kärlek, va? Tills någon ifrågasätter och de blir, så att säga, vi också brukar säga, vi skeptiker, att man, byxorna dras ner på dem lite grann. Då vänder de fullständigt, oftast många av dem, och blir riktigt arga. Det är då de visar sitt rätta ansikte. Det är lite speciellt i Sverige det där, att man får ju inte ifrågasätta folk som tror på saker. Liksom, man ska respektera folks tro. Hur ofta har ni fått bita er i tungan? Jag var nog närmast det i och för sig här nu senast när jag var ute i Järna. Och de på fullt allvar menar att om man lägger ekbark i en koskalle och gräver ner det över vintern och sen sprider ut över åken, då blir jorden liksom magisk. Om man då säger så här, och vi gav dem flera möjligheter att säga, vi frågar så här, men det du menar kanske rent ceremoniellt att man, ja, som en symbol liksom, att det är det det handlar om. Nej, de menar på fullt allvar att om man lägger ekbark just i en koskalle och kamomill just i en hjortblåsa, då får man de här egenskaperna. Då tyckte jag att det var nästan svårast på något sätt. Att inte skratta, liksom, för att jag tycker att det är lite det är så... Nej, men det är så lätt att raljera. Det är det som är risken. Att man har så lätt ibland också, när man är lite skeptisk och undrar sen, när man träffar på så här, där är det väldigt lätt att man... Men snälla människor, hur tänkte du här, va? Du skulle ha haft ett eget recept att slänga fram. Ja, just det. Hörru du, jag tänkte vi ska ta avrunda lite grann här. Jag tycker, Martin, jättekul, och du får ge en liten fjäder i hatten extra till din medlöpare. Vad säger man? Kollega Erik Hedtjärn. Han är ju fantastisk han också. Jag tycker ni gör ett jättebra jobb. Jättekul att höra. Ja, och så får vi se i framtiden vad ni hittar på för någonting. Och jag tror att det ska inte vara något större problem också att ni får mera hjälp från den skeptiska världen ifall ni vill. Va? Det tror jag inte är någon snack. Och jag kan hjälpa er ifall ni vill ha reda på någonting om fysiska medium och sånt där i framtiden. Vi kanske ska göra någonting tillsammans någon gång. Det tycker jag skulle göra jättekul, alltså. Absolut. Jag är ett stort fan, Martin. Tack så hemskt mycket för att du ville ta dig tid att vara med, och tack för att du har ett jättebra radioprogram. Ja, men tack så jättemycket. Hej då, hej då. Ha det bra, Martin. Detsamma. Tjena. Vad kul att vi fick prata med Martin Wiklin. Vilken kille, va? Startsök. Jag tycker mest fascinerande att han var så... Det var så bilder på honom. Han ser purung ut, alltså. Ja.